börjar nalkas. Fotbollen är igång. Och vi hälsar hjärtligt välkomna till tillställningen här. Lundberg trampar fart, glider ut mot vänster. Danielsson och sin mot Oremo. Vi har 1-0, men det är offside. Offside, flaggan kommer upp. Det är ett riktigt fint mål det där. Den spelar Jansson, tappar med bollen. Kristoffersson har 1-0 till Torn istället. Noah Kristoffersson gör sitt 12:e mål för säsongen. I den 3:e minuten. Ner mot Ted Sandberg, håller den med liv. Sandberg mottar inlägget. Bort kanten där med Ajari, nickar i överliggaren. Har faktiskt inte offside. Alamavi in i straffområdet, försöker ta sig förbi. Och så skottet och den enda riktning. Strejfart är med, returen är fortfarande vid liv. Ingen flagga kommer. Det blir det, tappar lite folk om första stolpen. Nickas in i mitten, det är ett självmål. Jag har 2-0 ledning för Torn. Bollen skickas in och den nickas nästan i mål. Där räddar man på mållinjen. Ljungberg. Byter man spelkant. Ervin Nilsson in i mitten, bort i stolpen. Där har vi reduceringsmålet. Johan Oremo gör sitt 9:e mål för. Det där är en jättefin räddning. Sån. Ajari. Inspelet längs backen. Kommer in i mitten och så letar man läge. Då skottet i mål. Vi har 3-1 när Gustav Backaliden gör sitt första mål för säsongen. Så söker man hela vägen mot Christian Ljungberg. Får bollen eftersom tappat lite fart. Ljungberg söker skottet. Ljungberg skjuter ribban. Och kan Ajari kanske initiera någon spelvändning. Byter kant direkt upp mot Kristoffersson. Noah Kristoffersson, Alamavi i mitten. Ajari tar superlöpningen, men skottet kommer istället och målet kommer! Det där är en balja att skriva hem om. Hela vägen hem till Stångby. Noah Kristoffersson. Söker ut mot Kevin Robert. Robert med vänsterfoten och den får en lite lurig bollbana. Inte över nu, skottet. Streifert klar 2 gånger om. Bra räddningar där från Streifert. Och där är matchen till ända. Den slutar med en seger för gästerna. 4 mål gjorde de och 1 mål gjorde hemmalaget Ängelholm.